grundstommen nu i metall är uppe och monteringen av MDF:en som sitter på golv och taksektioner har vi börjat montera. Vi har också monterat jaget i mitten, den här stora runda delen. Konstruktionen är sådan att det är egentligen bara en underdel och en överdel av den metallen som går mellan stolparna som är lika. Allt annat är olika. Så det är extremt mycket olika mått på allting och alla höjder. Det vi har gjort också är att vi har gjort en rejäl förberedande installation av elen för att slippa massa synliga kablar överallt. Vi har dragit upp här i stolparna så vi får ström både uppifrån och ner. Både vad det gäller ljus och ljud och styrningar och allt annat. Och plocka det från golvbrunnarna här inne i hallen. Dels för att ha det smidigt klart när vi börjar installationen. Och sen att det är snyggt att det inte syns. Då står jag i utställningens mittpunkt, navet. Som vi kallar för jaget. Det här är ett rum som ska knyta ihop alla de temarum som finns i utställningen. Och här har vi arbetat med olika idéer. Nu har våra duktiga tekniker kommit med en väldigt intressant lösning på hur vi ska kunna projicera och ha en ljudinstallation här inne. Ett föremål har vi fått in. Helsingborgs varvs AB-skylt. Den hängde vi innan vi satte någon konstruktion överhuvudtaget. Den har suttit på taket till entrén in till det gamla varvet. Det kanske man inte har tänkt på när man har varit i fragment och vikten av vatten, men det finns faktiskt fönster runt hela utställningshallen här. Och de håller vi öppna nu när vi bygger. Och det är också tänkt att vi ska försöka hålla ett av de här fönsterna öppna under utställningstiden. Då kan man ta trappan upp till konsertsalen och få en liten förhandstitt in i utställningen. Och vill ni följa bygget fram till 27 april så håller vi fönstren öppna.